Nautilus, vad fan var det på? Jag går in! Jag Every man for himself! Gå ut! Vad fan är inte dörren? Jag går in igen! Nej, vad fan! Oh my god, League of Legends at its best. Nej! Jag bara backar, jag vet inte vad jag gör. Nej, vi är på väg, vi är på väg. Allihopa. Oh shit, jag missade. Ja. Why did you betray me? Vicky missade sin Q och bara ställde sig vid väggen och har någon aning om vad han ska göra. Why did you betray me? Let me out of here. Let me out of here. Let me out of here, I want the fucking kills. Let's fucking go. Ulti! Oh, you're sniped. Nu då, det, om du inte kommer till mig här. Jag går ner och gör en macko kill. Kommer snart. Baby! Nej! Missa Sofania. Missa Jaja Bingsa. Missa don't know about League of Legends. Missa can't play. Missa Jaja vänta. No. Missa när jag går till Kanada kan inte jag fan göra. What is this? What is this sorcery? I did not remember. Didn't know she was so OP. What is this bullcrap? Oh, that fucking speedo, yo. Spongy! Okay, so German is back. The Germans are back, yo. Yo! Yo! Woohoo! You need the shield, ya? Yeah? Run, ya? Yeah? I'm done. Down for today. Bye. Have a great life. Help. Nope, I ain't helping. Help. No, I will not help you. You are Echo. You are strong. You are broken. You need to chill. They patch Echo. Why? Vito. Vito, please. Vito, why you do this? Vito, why are you so boring? Please. Fix it. Bara så du vet. Jag kommer dö! I know you will. Åh! Åh, lalalalalala! Oh shit. Bra, du missar hela skiten! Jag missar inte ett skit. Kolla här. Skillshot for the win, alltså. Vad är det du ska fokusera på han inte? Åh, kolla detta! Skillshot! Åh, double kill! Oh la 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 la, double kill. Kan han kasta snabbt på honom nu? What the fuck? Vito, why you do this to us? Asså, de har fuckat upp honom ännu mer. De har gjort monstret till en djävulen. Kom igen, ni kan ta honom. Don't surrender. Oh! Oj.